Fan, ni är överskattade. Objektivt inkorrekt skitlåt. Vilket mongo som helst får ta studenten i det här landet. Tro mig, jag fick samlat betygsdokument. Sådana här triviala grejer som prestation och förmåga spelar ingen roll. För i Sverige så räcker det bara med att dyka upp. Så jag är inte direkt imponerad av er sosseetik. Och ifall du börjar känna lite kränkpirr redan så betyder det att du behöver den här videon mer än någon annan. Nu när ni egentligen har tagit studenten så tänkte jag att jag kunde göra lite samhällstjänst och förklara hur er framtid kommer se ut. Då uppenbarligen har inte era lärare, media eller föräldrar gjort det hittills. Forskare sammanställer befolkningsprojektioner utifrån officiell statistik från EU och Pew Research Center. Då kan man se att om bara 45 år så kommer svenskar officiellt bli minoritet i sitt eget land. Detta är en befolkningsförändring som saknar motstycke i Sveriges historia och världen i allmänhet. Men det har aldrig hållits allmän debatt eller folkomröstningar i frågan. För att de vet bättre. Okej, du ska betala skatt och hålla käften, Jante. Inte ställa massa frågor om varför politiker är bättre än dig. Svenskar behöver mångfald för att de är för torra, så de behöver mångfald. Kom igen! Vad hade det egentligen kunnat bli för negativa konsekvenser av öppna gränser? Så det har det alltid sett ut i Sverige. Sånt där hände för 20, 30, 40 år sedan också. Liksom, fråga var din mormor om vilket land hon växte upp i. Inget har förändrats. Men ifall hon skulle säga något lite väl gammalmodigt så kan du åtminstone försöka att inte anmäla henne för hets mot folkgrupp. Lite gamla människor kan vara lite. Dessutom har era rasistiska förfäder redan blivit straffade av svenska staten för sina vitnormssynder. För svenska pensionärer är numera fattigast i hela Norden. Tack vare Socialdemokraterna och Alliansen. Dessutom har vi 40 000 undernärda inom äldrevården och enda politiker vill göra är att höja pensionsåldern så att de äldre åtminstone kan jobba sig till döds istället för att bli omhändertagna sina sista dagar. Det är ironiskt att svennar inte bryr sig om sina äldre för deras öde är ju dit ner på väg. Det de äldre upplever just nu är bara en försmak på hur det kommer bli för er och era barn i framtiden. Alla ni som tagit studenten kommer alltså behöva försörja er på att göra stödstrumpeporr när ni är 80. För välfärd kommer bara vara ett ord vid det här laget. Detta kallas då för godhetspolitik. Eller konsten att vara vänsterbliven. Postkolonial toleransträning som går ut på historisk kompensation utifrån kollektivistiska modeller. Eftersom Sverige uppenbarligen lider av strukturell rasism så måste svenskarna vara snälla och ge bort sitt välstånd till tredje världen. Vi kan titta lite på konsekvenserna av denna godhetspolitik. 58% av våldtäkter är importerade och Sverige vägrar utvisa majoriteten av sina våldtäktsmän. Det har även blivit fler våldtäkter på män ända sedan flyktingkrisen, så jag tror tanken här var att kvotera fram jämställdhet i statistiken genom att könsbalansera antalet offer. Tack vare vår feministregering går nu både män och kvinnor otrygga, vilket ökat jämställdheten. Ni kommer behöva akta era rövhål, helt enkelt. Och det här ger verkligen en djupare biologisk förståelse för vad kvinnor måste leva med. Så mångkulturen kanske inte är helt dålig. Trots allt. Jag har aldrig känt mig rädd för att bli våldtagen innan, så det här är helt klart en ny erfarenhet. Jag önskar bara att de hade varit lite tydligare med vad de menar med mångfald där. Inte för att det hade förändrat någonting, jag bara gillar känslan av att ha lite kontroll. Sen får vi inte glömma ekonomin. Hysteriskt roligt alla tror att den går bra. Då ett lands styrka mäts i hur väl det tar hand om sina svagaste. Polisen hinner inte med våldtäkter på grund av mord. Långa operationsköer gör att människor dör i cancer. Kraftig ökning av personer som förlorar assistans drabbar främst barn. Möjligtvis då avslag på sjukpenning ger högre lön. Så nu förlorar många fler sina möjligheter till assistans. Även när man riskerar att dö varje gång man äter. Sverige bryr sig inte om pensionärer, psykiskt sjuka, missbrukare och generellt utsatta eftersom de som behöver välfärden sabbar Sveriges image som välfärdssamhälle. Så vad fan! På käften liksom! Trots att politikerna blev direkt varnade i form av en vida delad debattartikel lyssnade ingen och nu är den här kvinnan död. Många andra har såklart dömts till samma öde. Sverige har så pissusel psykvård att folk tar livet av sig av ingen annan anledning än att de inte får självklar hjälp på grund av byråkrati. Vi har så katastrofalt dålig välfärd att en pensionär om dagen tar sitt liv i det här landet. Och det här ska föreställa en socialist-utopi. Ja, det är väl socialismens definition av utopi. Att döda allting man inte kan sopa under mattan. Så är det väl ingen större överraskning att psykisk ohälsa och självmord ökar bland pensionärer. Vilket betyder att ni studenter kan se fram emot samma sak framöver. Så man kan ju hoppas på att ni har någon slags speciell fetisch. För ni kan se fram emot att drunkna i egen skit.
i den här videon. Ni har inte direkt någon välfärd att se fram emot, för människorna som togs in för att rädda välfärden behöver den lite för mycket själva. Det är egentligen inte deras fel, för det är politikerna som bestämde sig för att den svenska arbetsmarknaden, som behöver typ högutbildade ingenjörer, skulle må bättre av jättemånga människor som bara har typ högstadieutbildning. Men inte helt tankelös såklart, för uppenbarligen gillar politiker sånt här. Om folk är sura på varandra så kan de inte organisera sin ilska mot politikerna. Vilket för mig till poängen. När ni växer upp och får alla era drömmar krossade och tilliten till etablerade institutioner försvinner, kom då ihåg vem som är ansvarig på riktigt. För det finns inget värre än missriktat hat. En rapport från Riksrevisionen fastställer att svenska staten bedrivit sin migrationspolitik helt utan konsekvensanalys i åtminstone 10 år. Detta är ingen liten nyhet direkt. Men ändå är det som att alla era föräldrar visste och valde att lita på lögnerna ändå. Så får deras barn ta smällen för godheten. Hatbrott mot svenskar har också ökat. Nu är statistiken 50-50, trots att invandrare utgör en minoritet i Sverige. Och min personliga teori här är att det blir ganska lätt att hata svenskar när det är vad hela etablissemanget försöker få dig att göra. Så det här är egentligen bara barn av sin samtid som svenska journalister och svenska politiker har skapat. Invandrare som sköter sig har noll problem med obligatoriska utvisningar av kriminella, för de förstår att rasister skapas av 2 anledningar. Okunskap och för lite erfarenhet, samt för mycket erfarenhet med de dåliga äpplena. Rasister ser ingen framgång i samhället när det inte finns några dåliga äpplen att peka på. Men hur ska svenskar någonsin kunna lära sig sånt här när de aktivt undviker invandrare? Era föräldrar har några av de högsta privatlånen i världen just för att de vill bo med andra vita svenskar i fina villor istället för att bosätta sig billigt ute i förorterna. Och det krävs endast 4% icke-vita för att svenskar ska börja flytta från ett bostadsområde. Så här såg det ut långt innan medierubrikerna blev kritiska mot invandringspolitiken, lilla hycklerisvängen där 2016. Så få inte ens för dig att börja skylla på invandrarna här. För invandrare har påpekat det här hela tiden. Till och med i riksdagen. Så långt bak som 2004 så bland annat Mauricio Rojas och Nyamko Sabuni väldigt nödvändiga självklarheter om migrationspolitiken. Men svenskar bestämde sig för att tysta dem. Till och med när invandrarna själva protesterar vägrar de att lyssna, så uppenbarligen har svensk migrationspolitik varit just en svensk uppfinning. Och ni som själva inte var aktiva i tystandet stöttade de som gjorde tystandet genom att inte våga säga ifrån, genom att inte våga stå ut och genom att inte ta några risker överhuvudtaget. Som en fredsskarat, bortskämd, alldeles bekväm svensk. Men nu ska vi inte vara rasistiska här, för kollektivismen är ju såklart det riktiga problemet. När man tillåts subventionera sin empati till staten blir man en ganska egoistisk varelse, vilket blev alla tydligast när svenskar tillfrågades ifall de vill ta emot en flykting i sitt eget hem. Då är det plötsligt bara 2% som är intresserade, trots att 87% av folket hade röstat för mer invandring. Vad fan är det? Kollektivism är när man bidrar till katastrofen och sen drar sig ur i sista sekund, för då har man blivit en individualist istället. Så där har vi någonting som framtida historiestudenter kan titta på ifall de vill lära sig någonting om roten till hela det här problemet. Det är inte så att era föräldrar varit okunniga. De har känt till problemen hela tiden. Men istället så röstade de på det som kändes bra i magen. Så ja, svennefittor helt enkelt. Det är sånt här man klurar ut när man pratar med både svenskar och invandrare. Men till och med svenskarna som propagerar för massinvandring vågar inte ens åka till förorten och sätta upp sina valaffischer där. Kanske säger någonting om hur långt det här problemet med konformitet och finhetsnormer sträcker sig. Samma studier som förklarar att invandrare våldtar mer än svenskar påpekar att de flesta inte håller på med brott. Majoriteten av invandrare känner alltså detsamma som svenskar. Problemet är att svenskar insisterar på att behålla rötäggen som förvandlar folk till rasister istället för att kasta ut dem. Det fylls alltså bara på med fler och fler rötägg över tid, som då får alla skötsamma, tacksamma blattar att framstå illa. För media lyfter såklart bara fram kommunistiska offerblattar och låter dem skylla allting på svenskar. Det är liberalernas och socialisternas godhetspolitik som har skapat de här problemen, och det är de som har styrt det här landet senaste decennierna. Jag kom till Sverige som krigsflykting på 90-talet, och efter jag tog studenten så blev jag anlitad som nationalvaktmästare, vilket betyder att jag arbetar med att sanera det här skitlandet via humor och lite slavisk ärlighetskultur. Detta så jag inte ska behöva fly igen i framtiden, så jag tycker att ni borde lyssna på mig. För det här är en mångkultur,
Och jag tycker inte att mitt unika perspektiv som ateistisk, muslimsk, vit, blatte, vänsterlibertarian har förvaltats tillräckligt väl i det här landet hittills. För om jag som krigsflykting inte får känna mig nervös av det som händer i det här landet, när ska då svenskar få göra det? Bara en tanke.